Idag ska vi tala om tak och takvård, som jag tycker är ett väldigt viktigt ämne. För att alla som har hus och bor i hus vet säkert om att taket och grunden är det viktigaste på ett hus. Och nu har jag med mig Niklas Örn ifrån Österbottens taktjänst. Service. Takservice heter det. På vilket sätt har du lärt dig om tak? Nå, med åren, alltså jag håller på 20 år, så man lär sig något nytt hela tiden förstås. Men det är nog den långa erfarenheten som man ser problemen och ser om man kan åtgärda dem och så vidare. Vad har du för grundutbildning du gick utifrån? Jag har gått byggnads och jag har gått till golvläggare, ironiskt nog. Så, men jag håller på med tak hela tiden, det som har varit. Och firman då, Österbottens takservice, hur länge har du hållit på med den? 4 år, det är som 4:e året vi är på nu. Under de 4 åren, hur har det utvecklats? Vi försöker hitta nya metoder och nya material hela tiden och se vad som passar bäst. Men tak är ju tak som det alltid har varit. Nu har ni varit här och gjort rent taken på de här husen vi har runt om oss. Vilket skick tyckte du de var i ungefär när de började här? Det var ju mycket mossa och annan växtlighet. Men själva ytan i pannan är ju bra i skick ännu. Så det är som inte behov av någon morning ännu på, jag skulle säga, 10 år ungefär. Här är ju betongtegel på taket. Vad har du för uppfattning om olika takmaterial i hållbarhet och skötsel? Alla har sina för- och nackdelar. Tegeltak eller betongpannor har ju vikten som en nackdel och underhåller förstås. Men att det är ju tysta tak, man hör ju inte varken regn eller vind. Och jag tycker det är snygg. Hur är det i förhållande till tegel utav keramik? Det är ju otätare tak för att det är mindre pannor och men att det är lättare, så är det ju dyrare framför allt. Men sådär så är det nog ganska jämvärdiga. Är det någon skillnad på skötseln av de två, om det växer mer på det ena eller det andra? Tegeltak eller betongtegelpannor så är viktigare med skötsel. De är skarpare ytan, lertegel. Så är som skillnad på dem. Sen är det ju vanligt med plåttak och här i Sundom kanske det är ovanligt mycket gammaldags plåt. Vad kallas det? Falsad plåt? Ja, falsade plåttak. Ja, om man vill ha riktigt tätt tak så är det ett falsat plåttak som gäller. Att det är som, då har man ett torrt. Och av plåttak så är det ju den dyrare varianten. Men ja, det är riktigt. Hur är skötseln då på ett sånt tak jämfört med ett tegeltak? Där är det ju, man har ju den rosten förstås som kommer med tiden om ytan är dålig. Det har man ju med tegeltak och de här nyare plåttak så börjar det växa mossa och annan växtlighet på relativt snabbt tyvärr. Och här är väl orsaken till att gifterna är bort ur färgerna. Är det de här korrugerade plåttaken det? Ja, egentligen på alla plåttak, nya falsade plåttak och som är fabriksmålade. Så. Har man åter så 3-4 år så ser man en beläggning. Men hur är det med galvaniserad plåt? Växer det på den också? Nej, där växer inte. Jag vet inte varför, men där det klarar sig. Och problemet på dem? Vad är problemet på det taken? För du åtgärdar säkert sådana också. Då galvaniseringen har tjänat ut sin tid så är det ju dags att måla. Så man får en ny skyddande yta på. Men egentligen en bra tidpunkt för galvaniserade plåttak är ju då man ser första rostfläcken. Då är det dags att fundera på vidare åtgärd. Vad gör ni då om det är rostfläck nu på och det ska behandlas? Hur går allting till? Jag blir ju tvättat först av allt
Och så beror det på om det är djuprost eller bara ytrost. Om man slipar eller vattenbrister eller hur man gör. Och så rostskyddsfärg och så ytfärg på hem. Och hur är det med priset? Har ni ett fast kvadratmeterspris eller är det helt och hållet beroende på hur plåten ser ut då? Det är nog stor skillnad från objekt till objekt. Det är ju storlek på objektet och lutning på taket och behöver man skylift eller inte. Slipper man till med skylift och skicka förstås på taket. Och det här tegeltak då, är det stor skillnad på kostnaderna? Beroende på hur länge man har låtit det växa eller är det samma pris där oberoende? Nej, alltså låter man, vi kan säga ett tak som är 30 år gammalt så här, om inte har blivit målat förut så ska det målas. Att det är dags senast. De rekommenderar var 15 år så är det målning, men det är lite tidigt. Det jag märkt här, jag var uppe och försökte göra ren lite för ett par somrar sedan för hand. Ja. Och jag tyckte det kom loss så mycket material ifrån dem. Nu ser jag att det kommer nog lite också när man behandlar på det sättet som ni gör ändå. Men går det att få dem rena utan att det får bort material ur dem? Egentligen inte. Att, då jag har gått x antal år så börjar ytan släpper helt enkelt. Så då kommer det ju. Det brukar synas att det är sand. Sand i rännorna brukar folk ta dem. När det sen börjar bli mossa och skräp på taken. Förstörs det mera ju mera mossa det blir på? Eller vad är det egentligen som händer då? Nej, mossan så på hösten nu. Så då jag börjar gå mellan plus och minus. Så stänger den ju innan det fukten. Och en hinder som aldrig torkar upp. Och då kommer minusgrader och så spricker plattan helt enkelt. Sådana mikrosprickor och så. Blir det större och större. Så. Leder det till att hela pannan sedan går sönder eller? Det kan göra det. Att det är inte ovanligt alls. Ett annat tak då som ju inte är så ovanligt är ju filttaken. Kanske mest ute i skären. Men hur är det med skötseln på dem? Det går att tvätta dem och så går det till använda medel som dödande mossan. Så att han med väder sen så kommer han ner väder och vind. Då måste jag fråga, ni använder ju inte så mycket här. På de här taken så var det då, vad jag förstår, bara vatten först. Ja, exakt. Det rök väldeliga runt omkring den här rengöringen. Ja, alltså vi använder varmvatten eller het vatten. Så att det är 70 grader ungefär. Så att det blir som en ånga. När ni använder varmvatten, dödar det mossan? Eller vad är det egentligen som händer då? Ja, är effektivare och skonsammare tvättning. För att varmvatten, alltså man jämför kallt och varmvatten så är varmvatten mjukare. Så man kan köra lite skonsammare tvättning och ha bättre tvätteffekt. Och man skulle vilja att det skulle död mossan eller rötterna, men jag tvivlar på att det har så stor inverkan. Så om någon som ser när ni gör rent och går hem och tar sin högtryckstvätt och går upp på taket, vad skulle du säga om det? Han har lite längre arbetsdag än vi. Att det är som är stor skillnad på kallt och varmt vatten. Och förstås sådana här vanliga hobbytvättar så är ju oeffektivt jämfört med de som vi använder. Att det är ju yrkeskategorins tvättar. Och här vart det nu lagt på då ett impregneringsmedel efteråt. Vad är det egentligen för medel ni lägger på? Alltså det stänger som ytan i plattorna så att fukten suger ett tid på samma sätt efteråt. Och allt som kommer ut rena, alltså som gör att det börjar växa, så tar det fast heller på samma sätt. Och så aningen så lyfter det färgen i plattorna, men är marginellt. Men hur är det med giftighet? Är det något giftigt eller är det helt miljövänligt medel det här? Ja, impregneringen är nog helt miljövänlig. Att det är som inga gifter alls. Jag misstänkte, för jag såg inte ni använde några speciella skyddsutrustningar för den. Nej, precis. Nej,
den är nog helt, helt vänlig för användaren. Använder ni någon gång tryckstvätten på, högtryckstvätten på filttak? Ja, nu gör vi det. Det är egentligen en ganska stor del av filttaken. Så används det. Och man måste se på kika bara på filten att går att tvätta eller förstör man den filten. Är relativt nytt tak så går det till tvätt, men är det lite gamlare så man nog funderar på en annan metod. Sen när ett filttak har varit ett antal år och man ser det börjar kanske inte vara så bra skick, går det att måla eller lägga på någonting för att få det tillbaka i ursprungsskick? Ja, det går när det finns lite olika varianter. Men när det finns målarfärg som inte bygger på något nytt skikt men som ger färgen tillbaka. Men då finns det olika massa produkter som ger en helt ny yta på. Ungefär en millimeter tjockt. En sån behandling kostnadsmässigt i förhållande till att lägga om taket, vad blir det? Nå, man kan nästan säga att om man använder massa produkt så lite billigare, men att det är ganska nära varandra. Sen har vi de där plåttaken också som kan vara lite bekymmer. De här plasttaken, där ser man ofta att de börjar flagna av. Vad gör man åt sånt? No, man kan, om det flaggar väldigt mycket så kan man tvätta alltså med högt tryck. Vi kan säga 500-600 bars tryck. Men att flaggar det lite, man vill ha bort all färg, så är det nästan blästring, våt blästring som gäller. Vad blir kostnaderna på sånt? Är det lönt att göra sånt? No, om man ska blästra så är det, kan man säga, en tredjedel av nytt tak prismässigt. Så att nu lönar sig ju. Hur är hållbarheten på det sedan? Är det samma som det var från början eller är det bättre? Eller vilken, hur pass länge håller ett sånt behandlat tak? Om man målar, blästrar och målar så ska jag nog hålla 20 år. Att det är som, annars är det något fel. Det är klart att färgen blacknar med tiden, men hållbarheten ska nog vara. Vi kanske inte ska ta de priser idag för att det förstår jag att det varierar helt på vilket skick taket är. Men i allmänhet på tak, hur ofta ska man göra rent sina tak med de här olika taken? Har du några sådana riktlinjer? Nå, det är ganska mycket till fastighetsägaren själv. Att man måste ha koll på att det ser rent ut. Och har man mycket skog till exempel på norra sidan så växer det ju avsevärt mycket mer än på sydsidan. Jag tänkte jag skulle fråga dig det också, vad du anser om det här växtligheten runt husen och runt taken, i synnerhet och träden. Nå, helst ska det vara så långt bort som möjligt från taken eller fastigheten, men tyvärr så står det ju allt för nära ofta. Jag kan tänka att det kan vara skillnad på om de står på södra eller norra eller östra eller västra sidan. Ja, är stor skillnad. Norrsidan så är värst. Där får man växla ganska snabbt. En sak är för grunden när det gäller påverkan av rötter och sånt. Men på taken, är det någon skillnad på olika träslag? No, egentligen alltså bara träden så är värre. Det är värre gran och tall. Lövträden så är lite bättre, men nu börjar det växa, eller som kommer det som jag börjar växa av löv, allt pollen och allt som kommer ner. Björkarna har ju väldigt mycket frön. Jag vet inte om det är mer än förr eller om det är bara det att jag har mer björkar runt omkring mig, men börjar de gro på taken också? Ja, åtminstone i stövprännorna kan de börja. Det ser man tyvärr allt för ofta. Men på tak har jag inte sett ännu något träd. Ja, ni sköter om vattenränner och snörasskydd och sånt också, visst? Ja, vi har nog allt som hör till taksäkerhetsutrustning. Stegar och snörasskydd, takbryggor och allt. Och så och regnvattensystem till en del. Nu kanske du säljer något visst märke, men är det någon skillnad på vilket fabrikat man har på rännorna?
Nej, egentligen inte. Alltså de som vi använder så är det störst i Finland, tillverkade av regnvattensystem. Och det är i Kauhava finns fabriken, så att det är närt till. På de här husen så hade vi problem med de här snörasskydden. Det har gått sönder tegelpannan och just där det finns. Har du en bättre sort eller finns det någonting man ska tänka på där? Nej, en av de är samma som vi har. Vi har att tegeltaken är svår med snörasskydden. Att det lämnar en brytning och det kan spricka pannorna som är under. Det har det någonting att göra med hur taket är byggt från början eller vad beror det på? Nej, är nog alla tak så gäller det nog som tegeltak. Att oavsett lutning och lika för alla. Ja, du ska tack för all den informationen och jag fick en broschyr ifrån dig. Ni har en fin broschyr om att hålla taken i skick och allt vad ni gör. Och för övrigt då, om man vill ha råd och hjälp, hur ska man bete sig? En del så ringer man eller så skickar man mail, att det är som enklast. Att ringer man så svarar vi direkt och kommer det mail så svarar vi snabbt vi kan. Vissa företag tar ju väldigt dyrt betalt när man ringer ett samtal. Hur är det man ringer och vill ha råd ifrån dig? Råden är nog kostnadsfri. Att det bjuder vi på. Och vill privatpersoner göra själv så ger vi råd. Det råd vi kan. En sak som jag också har funderat på till det är det här med olika områden. Jag förstår ju att det kan vara mera fågel avföring på tak längre ut i skären. Här i Sundom har vi mycket mossa. Men är det skillnad på olika orter? Nej, här har jag inte märkt att det är ingen skillnad om man är här i Sundom eller om man är i Laihela. Andeväxligheten på taken är samma och rostangreppen är samma. Och inte finns det någon skillnad på det sättet. Inte. No. Tack ska du ha Niklas och hoppas du ska få kunna sköta om taken bra åt oss här i Sundom i fortsättningen. Tack ska du ha. Absolut och tack.